mera brännvin med Eddie Medusa, men nu blir det inget brännvin mer. För på väg till en spelning med Micke Dubois, Svullo, under en uppmärksammad turné kollapsade Eddie Medusa oväntat. Eddie, alias Errol Norstedt, är med i vår telefon. Kan du berätta vad det var som hände? Jo, det kom ju som en blixt från en klar himmel. Jag böjde mig fram där och skulle ta en sak i kassen. En liten tårtbit som jag hade haft med mig hemifrån som jag tänkte mumsa på. För att jag hade ju haft medicin då i 14 dagar, så att jag hade inte druckit någon alkohol på 14 dagar. Och då kändes det ungefär som någon hade kört in en kniv rakt in i magen på mig. Och så bara spred det sig uppåt bröstkorgen och så kände jag att nu var det färdigt alltså. Så att det var ju... Det var hjärtat alltså? Det var pumpen som tyckte att det var väldigt roligt att gå i 187. Från och till så har jag supit i 20 år, men konstant har jag supit i 10 år varje dag. Och otroligt nog så kan man väl säga det till... Om det är någon som lyssnar nu och har samma problem, när man kommer så långt och får det här ställningstagandet, då är det faktiskt väldigt lätt att sluta.